Lärarpermitteringarnas effekter i Lovisa ska utredas noga, skriver Östnyland. Ja, det här är ju lite av ett tvegat svärd. Alltså, dels vill vi här på detta naturligtvis att barnen ska få en så gedigen utbildning som möjligt. Men samtidigt så vet man ju hur lyckliga barnen blir av just lärarpermitteringar. Jo, och för att få rätsida på det här kontaktade vi Finlandssvenska gymnasieförbund och frågade vad ordförande där tycker om att eventuellt ha färre lektioner på grund av lärarpermitteringar. Ja, och så här skriver gymnasieförbundets ordförande. Vi tycker det är roligt att inte måste gå i skolan hela tiden, skriver alltså Finlandssvenska gymnasieförbunds ordförande Lasse. Månne det inte Lasse. Månne inte Lasse där. Och så har Finlandssvenska gymnasieförbund skickat med, han skickade också med en bild av en pojke då, som kör en motorcykel, tror jag. Jag tror att han har en blomma i handen där. Det är jättefin. Ja. Jag förstår ju kopplingen, men det är jättefin. Och det här är gjort av Lasse. Månne det inte Lasse. Månne det inte Lasse, jo.